God lördags eftermiddag, mycket varmt välkomna ska vara till Tele2 Arena här i Globenområdet i Stockholm. Det vankas 08 derby mellan Brommapojkarna och Djurgården. Brommapojkarna står som matchens hemmalag och man kommer till Stockholms derbyt med tre raka matcher utan förlust. Man ställs dock mot ett Djurgården som här i måndags besegrade serieledande Helsingborg med två mål mot ett inför en hänförd hemmapublik. Det här är en av tre matcher som spelas idag och som med det också inleder den 19:e allsvenska omgången. Vi tar oss en titt på övriga matcher och tabell. Elfsborg mot Kalmar kan ni följa i Simor fotboll och så Åtvidaberg mot Halmstad som ni kan se i Simor Live 2. Övriga fem matcher omgången spelas imorgon söndag. Och tar vi en titt på den allsvenska tabellen så har vi Helsingborg i topp. Två poäng för Malmö och AIK. Djurgården just nu på 11:e plats. Vi kan notera att man bara har 17 matcher spelade, lika många som Norrköping. Den matchen ska spelas senare i augusti. Djurgården så här långt med 19 poäng. Och hemmalaget Brommapojkarna, de är på kvalplats med 15 poäng, lika många som Öster ovanför kvalsträcket. Vi tar oss en titt på Djurgårdens 11 i den här matchen. Vi kan notera att man får tillbaka både Daniel Amartey och Andreas Johansson ifrån avstängning. Bägge de går också inifrån start på Djurgårdens mittfält. Detta på bekostnad utav Chipsa och Godsway Donio. Bägge tar plats på bänken. I övrigt så är det samma lag som inledde matchen mot Helsingborg i måndags. De är ju vände och vann här på Tele2 Arena. Vi har pratat med Djurgårdens tränare Per-Mattias Högmo och han säger så här om att möta Brommapojkarna. Det är ju så att Värkamp lever sitt eget liv. Vi möter ett lag som har spilt bra i det sista, haft en del goda resultat. Vi önskar att genskapa den prestation vi hade sist och som vi försökte ha haft över en längre period. Och det betyder en extrem bevägelse med och utan ball. Hur mycket betydde segern mot Helsingborg för er del? Ja, den betydde ju tre poäng, men den betydde också ett lite genombrott i vårt anfallsspel. Att vi skapade rätt många stora chanser och skorte fina mål. Och nu börjar vi att få fler och fler som är skadefri och få tränat över längre perioder. Det gör att vi har en fin konkurrenssituation också i truppen. Ni står som bortalag idag, men ni spelar tredje match här på Tele2. Hur mycket hemma är det för er? Jo, det är klart, det är flott för oss det att få lov till att vara här nu för tredje gång på rad. Vi har fått tränt där också och vi börjar att följa oss hemma och det är ingen nackdel för att säga det sånt. Har ni vant er med konstgräset? Ja, det börjar hjälpa på nu. Jag hade en träning igår igen med ett extremt högt tempo i passningsspelet vårt. Så jag syns vi har kört en del processer internt i gruppen. Vad kan vi göra för att dra fördel av den här banan? Och det syns jag vi börjar så smått att se konturerna. Som ni säkert har noterat så är vi några minuter sena ute i sändning. Detta med anledning av en något uppskjuten matchstart. Och anledningen till det ska vi ta nu med matchdelegaten Per Svärd. Vad kan du berätta om det här? Nej, vi har ett litet problem med strumporna på Djurgården. De hade med sig fel färg på strumporna så vi har varit tvungna att ordna till det. Och det är på gång in och vi kommer igång 10 över nu. Vad är det för färg på strumporna de hade och vad är det de ska ha egentligen? Nej, de hade mörkblåa strumpor med sig men de skulle ha haft röda. Men kontentan av det blir att de spelade vita istället. Okej, hur viktigt är det här ur fotbollssynpunkt? Nej, det är ju en domarfråga. Det är inte lätt att avgöra om det blir närkampssituationer och så vidare. Vilket ben det är som rör bollen eller orsakar en frispark eller så vidare och så vidare. Hur ofta händer sånt här? Händer inte så ofta, men det är väl ett olycksfall i arbetet. Tycker du att det är dåligt hanterat av Djurgården i det här fallet? Nej, jag vill inte säga det. Det är sånt här som kan hända. Okej, men 16:10, det är planerad avsparkstid alltså? Ja, och den har vi fått bekräftad nu, så vi hoppas att det håller. Okej, tack för att du ställde upp här. Tack så mycket. Per Svärd alltså, matchdelegaten. Djurgården kom till Tele2 med felaktiga strumpor. Därav väntan som vi genomlider just nu. Vi tar oss en titt på Brommapojkarna startelva. Medan vi väntar matchstarten, här kan vi notera en förändring. Det är nummer 24, Jesper Karlström. Den unge som kommer in ifrån start, han gör sin totalt tredje allsvenska match bara.
och han kommer in istället för Gabriel Petrovic. Petrovic som var tagen till matchuppen igår men som fick skadebekymmer och därför tvingades lämna återbud till den här matchen. I övrigt så är det samma lag som senast för BP:s del. Vi kan notera mellan stolparna Ivo Vasquez för Brommapojkarna. Detta trots att den tidigare första målvakten Niklas Westberg är tillbaka idag. Han har varit skadad under en längre tid. Tillbaka idag men sitter alltså på bänken. Vasquez får fortsatt förtroende i BP-målet. Och Brommapojkarna, de tränas ut av Robert Björknesjö. Och så här säger han om matchen mot Djurgården och om arenan. Ja, det ska bli fantastiskt kul. En fantastiskt fin arena och förhoppningsvis blir det lika fint spel. Ni är hemmalag idag här på Tele2. Känns det ovant? Ja, det är klart det. Det känns som en bortamatch. Men konstgräset är fint och vi var här och tränade i torsdag. Så det ska nog gå bra. Ni har lyckats bra i Småland. Ni förlorade varken mot Östra eller Kalmar. Ni slog Göteborg hemma. Hur skulle du beskriva stämningen i laget och goet? Ja, det EU har alltid varit toppen. Det är mycket det vi lever på också. Kämpar hårt och har kul tillsammans. Och många ungdomar som får komma underifrån. Ni är ändå kvar ner i bottenstriden. Känns det tungt att inte kunna lämna den? Nej, vi har väl inte tänkt att vi kan lämna den så jättemycket. Vi hoppas att när det summeras att vi klarar det ovanför de där strecken. Vad tror du att vi får se för match idag? Ja, det blir sånt här till underlag. Premierar ett bra passningsspel. Så jag hoppas att både vi och Djurgården får till ett bra passningsspel. Hur är gräset här jämfört med det på Grimsta? Det är hårdare och det går ungefär lika fort. Men här står ju strån upp. Det gör det inte på Grimsta. Robert Björknesjö alltså, Brommapojkarnas tränare. Och vi har nu äntligen lagen ute på planen. Detta tillsammans med domarteamet. Huvuddomare här idag, det är Jonas Eriksson, proffsdomare från Sigtuna. Sveriges just nu mest meriterade domare och många också ansedda som den bästa. Och till sin hjälp så har han Daniel Wernmark Knivsta samt Mehmet Cholom Malmö som assisterande domare. Och dessutom en fjärdedomare ifrån Älvsjö, Jesper Ekvall. Hemmalaget Brommapojkarna som ni hörde med tre raka matcher utan förlust. Närmast kommer man ifrån två raka oavgjorda matcher i Småland mot Kalmar och mot Öster. Och dessförinnan så skrällde man ju hemma på Grimsta och man vann mot topplaget IFK Göteborg. Inför den här sviten på tre matcher, ja, då hade det dock gått riktigt, riktigt tungt för BP. Man hade bara tagit en poäng på sju matcher. Och det gör ju att Brommapojkarna alltjämt är kvar i svenska bottenstriden. Och ta en titt på Djurgårdens senaste veckor så vann man ju mot Helsingborg i måndags. Det var en viktig seger det för stockholmarna. Dessförinnan hade man ju förlorat både borta mot Mjällby och dessutom hemma mot Norrköping i den allsvenska invigningen utav Tele2 Arena. Det här är säsongens andra möte mellan de här klubbarna. Man möttes på stadion den 18 april. Då slutade matchen 1-1. Amadou Yabo av Djurgården ledningen i den första halvleken då. Det var för övrigt hans första mål för Djurgården. Men Brommapojkarna räddade poäng när Andreas Eriksson kvitterade med mindre än 10 minuter kvar. Och Eriksson har inför den här matchen sagt att BP gjorde kanske ingen kanoninsats på stadion. Men man fick en poäng med sig. Och man har givetvis poängförhoppningar även i den här matchen. Jonas Eriksson i samtal med de två lagkaptenerna i matchen. Andreas Johansson för Djurgården och nummer två Pontus Segerström. Mittbacken i Brommapojkarna. Elfsborg Kalmar är igång. Det är också Tvedaberg Halmstad. Mycket, mycket snart. Har vi också matchar på Tele2 Arena mellan Brommapojkarna och Djurgården. Brommapojkarnas snitt förresten hemma på Grimsta den här säsongen är bara drygt 1600 personer. Det är klart sämst i allsvenskan. Vi kan notera att det snittet kommer att dras upp här idag. Det är väldigt svårt att sia om en publiksiffra. Men det är betydligt mer än vad BP brukar ha på hemmaplan i alla fall. Den saken kan vi enkelt konstatera. Det är BP som ska sparka igång. Det är
Albornoz och Gustav Sandberg Magnusson som finns i mittcirkeln för hemmalaget. Jonas Eriksson väntar klartecken från målvakter och bänkar. Och då är lokalderbyt till sista gången. Pojkarnas del så har det inneburit en resa på dryga 2 mil från Grimsta i Västerort till Söderort och Tele 2 Arena. Tantas byter BP:s uppspelsförsök. Tantas risker Vicius. Comeback. Sen får starta även här idag. Han gick sönder i cupfinalen mot Göteborg. Han startar Majmo. Barnås för BP. Ut mot högerbacken Björkström. Här finns också 16 Åsbrink. Bollen till sist ut över kortlinjen och inspark för Kenneth Höje i Djurgårdsmålet. Höje som var en stor anledning för att Djurgården vann mot Helsingborg tidigare i veckan. Han gjorde bland annat en närmast osannolik räddning. Han bjöd därtill på ytterligare flera fina ingripande norrmannen. Här sparkade han in mot Martin Broberg. Nu tar vi en titt på lagen här idag. Så kan vi notera att BP alltså saknar Gabriel Petrovic i den här matchen. Sedan tidigare har man också målvakten Davor Blasevic. Samt mittfältarna Bojan Djordjic, Gabriel Öskan och forwarden Söderström borta på grund av skada. Här kommer Broberg för Djurgården. Men BP får med viss möda undan den bollen. När Broberg kommer runt på kanten. Broberg just med kast mot Javo. Martinsson Ndouale för BP snavar till. Han spelar hem mot mittbacken Rune Larsson. Rundan till sist utan målvakten Vaskic. Andreas Eriksson, målskytt senast alltså, mot Djurgården. Karlström som spelar fel. Bollen går till Nyman som kliver framåt. Han har med sig Feixolaho, han har med sig Jabo. Men han fastnar lite grann på Dimitriadis i Brommapojkarna. Frispark Djurgården. Kort därefter när Broberg går omkull. Jag kan passa på att nämna det gällande Djurgården att den enda avlagsspelaren som inte är tillgänglig för spel är backen Daniel Jarl som är fortsatt skadad. Det blir en varning i den här situationen på Jesper Karlström. Matchens första gula kommer efter bara några minuters spel. Och unge Karlström bara 18 år gammal. Som tilldelas det gula kortet. Bergström till Vitas. Feixolaho på språng. Det före Segerström på den bollen och han ordnar matchens första Djurgårdshörna. Feixolaho kommer själv ta hand om hörnan. Mycket folk nu framför Vaskic i BP-målet. Vaskic tar hand om den bollen hur enkelt som helst. Igår gjorde Djurgården klart med Mjällbys yttermittfältare Haris Radetinac på ett 3,5 års kontrakt. Radetinac är dock spelklar först i nästa helg. Då tar Djurgården emot Häcken här på Tele 2. Klubbens för övrigt fjärde raka match på arenan. Här Broberg till Javo. Broberg får tillbaka, skickar in bollen på nytt. Återigen BP-spelare i vägen. Martin Broberg aktiv inledningsvis i matchen. Och det behöver han nog vara. Han ligger ju lite illa till vad det gäller startplatsen framöver. I och med värvningen av just Radetinac. Höger mittfältspositionen är ju hans allra bästa. Och här idag så finner Martin Broberg. Här kommer Tibbling som agerar vänster mittfältare idag. Det är ju centralt senast. Feixolaho,
till Nyman som kliver förbi. Nyman får in bollen. Och det kommer skott och räddning! Och bollen smiter utanför stolpen. Det är nära 1-0, Djurgården. Men en fin räddning också ifrån Ivo Vaskic. Han står sin 8:e allsvenska match här idag. En Nyman som drar igång det här anfallet. Fecholaho, nära 1-0. Ser att han inte är i full kontroll ändå, Vaskic, men lyckas rädda i alla fall. Kommer det högerhörnan. Går mot Bergströmmen förbi honom. Andreas Johansson halkade till. Nyman lyfter mot Johansson, var tanken tror jag. Segerström. Björkström. Upp mot Sandberg Magnusson som sätter fart, men han har Bergström emot sig. Dimitriadis. Karlström. Vägen uppe för offside. Och det är väl Mauricio Albornoz. Sen flaggas av. Töje med frisparken. Den går mot Fecholaho som blev omhändertagen av Segerström. Albornoz lyfter på nytt den här gången mot Pontus Åsbrink. Östberg för Djurgården mot Amadou Javo. Försvarsarbete av Jakob Rune Larsson. Nyman till Javo. Javo håller inne passningen. Bollen stannar där på linjen. Inget Djurgårdsinkast alltså. Östberg mot Johansson. Här finns Amartey ute på kanten. Vytas. Amartey valde att ta hjälp av Bergström istället. Broberg. Ja, den passningen var inte bra alls. Både Fecholaho om ursäkt där, Martin Broberg. Så det var att han skulle sökas ut mot kanten, men det gjorde han inte. Fecholaho blev kvar centralt. Då försvann den bollen nu till inspark för Vaskic. Segerström hittar fram till Eriksson. Dimitriadis. Åsbrink. Är en bra boll mot Albornoz. Men då är flaggan uppe igen för offside. Nu spelade det ju ingen större roll eftersom nicken ändå gick över. Men ny offside av vinkning. Det ser korrekt ut. Vi ser reprisbilderna. Javo för Djurgården. Försökte att spela till Fecholaho. Amartey nickar till Tibbling. Bytas. Martinsson, Ngoali, Albornoz, Björkström finns med på kanten, fyller på sin höger flank, men han fastnar på Tibbling. Amartey
Spelas en fel, sökte Johansson. Och Martinsson Ngoali sökte skottläget. Spelar Eriksson istället. Här, Alborn Oss med skott. Ja, det var ju närmast hopplös vinkel där. För Mauricio Alborn Oss. Det var värt ett skottförsök i alla fall. På nytt. Åsbrink jagas av Broberg, faller och får frispark. Jonas Eriksson avvaktar ett par sekunder. Valde sen att ge Pontus Åsbrink en frispark han vädjade om. Något Broberg givetvis inte höll med om. Karlström som lägger bollen till rätta. Mycket folk nu på linje i utkanten av straffområdet. Karlström skickar in. Öxnar Broberg som nickar till Javo. Kontringsläge för Djurgården. Tibbling får inte med sig bollen. Tibbling och Karlström i en liten egen duell. Hade Tibbling fått med sig bollen där, här hade Djurgården haft ett jätteläge. Fischolaho igen. Tibbling. Fischolaho. Martej kommer inte upp bollen. Alborn Oss spelar Eriksson. Med sig har han Åsbrink. Även Sandberg Magnusson finns med. Eriksson stannar upp. Här kommer passningen mot Alborn Oss. Men då är Amartey med i det defensiva arbetet. Han bryter bollen för Djurgården. Spelar sen till Tibbling. Det blir ganska hårt ansatt av Björkström. Här kommer en felpass. Så nu BP får en ny möjlighet. Han lägger par på Vita som går till inkast. Alltså hemmalag i matchen, men kanske 90-95% håller på Djurgården på arenan. Där har vi högljudda missnöjet från läktarplats efter den tidigare situationen. Johansson öppnar upp Djurgårdens högerkant. Nyman har med sig Broberg. Nyman går själv, jagas av Dimitriadis. Han spelar fel. Han är på Dimitriadis. Här Åsbrink för BP. Spelet följer fram och tillbaka. Andreas Eriksson har bra skottläge. Han prövar därifrån, men Kenneth Höje, han klistrar. Och det gör han riktigt, riktigt bra. Fint BP-anfall. Och en utmärkt målchans. Andreas Eriksson. Ja, jag har gjort mål på Höje tidigare under säsongen, men han nekade sanna av norrmannen. Berg får en spark över bakhasarna, går omkull men är snabbt upp igen. Lurar Dimitriadis, här gör han riktigt bra. Martin Broberg gör det där på egen hand, kommer runt. Får inte in bollen, men en hörna vaskar han fram i alla fall. Det här är ju det bästa beskedet som Broberg kan ge till Per-Mathias Högmo. Det kommer att bli konkurrens och fortsatt fight om startplatserna. Trots att alltså Radetinac är på väg in i laget. Bra gjort av Broberg. Matchens individuella prestation så här långt. Här kommer hörnan ifrån Feijolaho. Går mot Bergström. Men han hade ett par BP-spelare mot sig.
mittback mot Javo som hamnar i diskussion med Eriksson. Inte alls nöjd med det domslutet. Fechelaho inledde en offensiv löpning. Bollen dock något för kort för att nå fram till honom. Eriksson. Lycka till boll mot Sandberg Magnusson. Juto täcker ut den bollen. Den bytas upp mot Javo den här gången. Den gången så är det nära att Javo kommer förbi, men Segerström har fortsatt plus statistik i nickduellerna. Martinsson är Gouali. Spelar Dimitriadis. Här Karlström, Eriksson. Martinsson är Gouali ut till Björkström. Och snabbt spelar in mot Albornoz som finns med i riktigt bra läge för BP. Han fick ingen riktig stuns i upphoppet där, Mauricio Albornoz. Men han fortsätter att oroa Djurgårdsspelarna. Albornoz gör ju en oväntat stark målmässig säsong. De har gjort 5 allsvenska mål så här långt. Lika många mål han gjorde på hela den förra Superettan-säsongen faktiskt. Martinsson Nguali hem till Vasquez som slackar bollen till sig själv. Blev lite stressad. Och missade sen Dimitriadis med flera meter. Förvisso ganska snyggt, men också lite onödigt vågat. Här tappar han någon sekund. Broberg. Johansson. Segerström. Karlström till Albornoz. Passningsspel i BP. Så byter man kant till Björkström. Dimitriadis. Albornoz. Och Sprink. Tibbling sökte Fischolaho. Prickade bara Lune Larsson i hemmalaget. Björkström. Hittar inte fram till Sandberg Magnusson. Dimitriadis. Lyckar till Åsbrink efter att Broberg inte kommit upp riktigt i nickduellen. Åsbrink. Alltså förbi Broberg ställs mot Johansson, får bollen fram mot Albornoz. Här Martinsson Nguali. Dimitriadis. Dimitriadis på nytt. Inte Karlström. Nyman. Nickar på Albornoz. Bra period i matchen för BP. Här kommer inlägg mot Eriksson var tanken. Bueno.
Nås ligger bakom mycket. Det offensiva spel som Brommapojkarna åstadkommer. Han har ju stått för flera avslut själv i matchen. Det är han som sökte Eriksson. Vaskic luras lite med Fischolaho när han plockar upp bollen. Östberg skickar undan för Djurgården. En kvar i spel. Segerström tar emot och rullar hem. Björkström. BP tar det lugnt. Inte särskilt bråttom framåt. Men man inte känner att man har tydliga passningsalternativ. Så man heller kvar i backlinjen med bollen. Martinsson Ngoali. Starsa Broberg. Han tar även han hjälp av målvakten Ivo Vaskic. Som vaktat målet sedan den 19 juni. Och hemma mötet med Halmstad. Mattias Westberg är alltså skadad under längre tid, men idag är han på bänken. Och då tänder Djurgårdspubliken till på allvar. En fantastisk inramning i måndags när man vände och vann. Det var ju också mot Norrköping förvisso, men i måndags får man ju drygt hälften så många som i den första matchen. Karlström. Han lyfter upp mot Björkström. Till Björkström, till Martinsson Ngoali. Sen missar han bollen. Segerström. Matej får inte riktigt med sig bollen. BP biter sig fast. Karlström skjuter. Bollen smiter tätt utanför den högra stolpen, sett med Höjes ögon. Han är inte på bollen, menar Jonas Eriksson. En ny bra möjlighet för BP. Återmål Jesper Karlström. Fick en smäll över pannan, såg det ut som i närkampen med Samuel Magnusson. Ser inte riktigt 100% ut Östberg. När BP går till anfall. Andreas Eriksson har med sig Åsbrink. Eriksson håller inne passningen, spelar Martinsson Ngoali istället. Ja, den här gången gick bollen lite längre utanför. Vi ser situationen igen med Mattias Östberg som här får en armbåge i ansiktet, som vi ser från Gustav Sandberg Magnusson. Det ser lite ofrivilligt ut ifrån BP-spelarens sida. Men det är klart att det kändes rejält det där för Bergström, eller förlåt, för Östberg. Johansson mot Feijolaho som faller. Bollen återigen i BP:s ägo. Albor Noss till Björkström. Albor Noss får tillbaka Björkström. Får Sonär fram den mot Sandberg Magnusson. Fischolau. Fischolau.
Albornoz. Eriksson. Broberg. Här Nyman. Johansson. Johansson mot Amartey. Vidare till Vitas. Som har ganska gott om tid på sig där ute. Vitas spelar in till Ertan Feijolaho. Som drar med bollen. Une Larsson kliver framåt. Albornoz till Åsbrink. Vad gäller Mattias Östberg så blöder han rätt rejält i näsan, men Jonas Eriksson låter honom vara kvar på planen. Oftast har ju spelare av för vård, men Östberg fortsätter att spela. Och vi såg också från Djurgårdsbänken att en av materialarna sprang in i omklädningsrummet. Uppenbarligen för att hämta en ny tröja åt Östberg. Även tröjan börjar bli blodig. Men här är Östberg, han får undan bollen, gör det bra men får också en riktigt tuff tackling. Och visst är det Sandberg Magnusson igen som är på Östberg. Det var han som gav honom näsblodet. Och det är även Sandberg Magnusson som han sparkar till honom i Djurgårdens straffområde. Och då säger Jonas Eriksson till Östberg att gå till bänken. Då får det där såret omhändertaget. Östberg är ju en tålig spelare minst sagt. En av de tuffare i allsvenskan förmodligen. Djurgården just nu med 10 spelare på planen då. I och med att Östberg tar som hand. Det verkar som att jacket sitter långt upp på näsan. Höjer mot Nyman. Tills vidare så är Amartey ner och vikarierar som mittback. Det är Emil Bergström. Bergström här med bollen. Amadou Javo. Vitas. Feijolaho får bollen. Spelar Javo som är nära att klacka med sig den. Ja, det var ett tag sedan nu som Djurgården skapade någonting av värde. Här kanske. Ja, Broberg petar loss bollen. Fälls av Åsbrink. Utan åtgärder från Jonas Eriksson. Och det reagerar Djurgårdsbänken på. Broberg blir liggande i gräset. Nu får ett spelavbrott. Broberg är uppe och känner på foten i alla fall. Här ser vi. Broberg petar loss bollen och sen får en smäll från Åsbrink. Så Östberg får en ny tröja. Tröjbyte under överinseende av fjärdedomaren Jesper Ekvall. Han får byta shorts också, Östberg. Han har bytt hela stället snart jämfört med det han kom ombytte i tidigare. Hela Djurgården fick byta strumpor. Och nu har alltså Östberg fått byta både tröja och byxor dessutom. Som att de inte har några byxor till honom där. Östberg försökte att tvätta bort blodet, men det köpte inte fjärdedomaren. Vi får vänta på Östberg ytterligare en tid. Dimitriadis för BP. De skickar in. Amartey nickar. Ut kommer Höje. Det är inte bra för Djurgården givetvis att spela med en man mindre. Man har fått fram nya byxor också. Det var
tränaren Högmo som kommer shortsa, men där är en shorts där det. Östberg släpps in på planen här, men han har alltså Petter Gustafssons brallor på sig. Han har alltså en femma på ena låret och 14 på ryggen. Det godkänns i alla fall. Och då har vi återigen spel, 11 mot 11. Och fortsatt 0-0 i derbyt mellan Brommapojkarna och Djurgården. Dimitriadis. Nyman nickar till hörna. Timmen spelad. BP med vänsterhörna som blir ganska lång och som nickas in framför mål, och här kommer 1-0 för Brommapojkarna. Det är hemmalaget som tar ledningen. Och det är Panayotis Dimitriadis som håller sig framme framför mål. Dimitriadis som faktiskt har ett förflutet i Djurgården. Han sätter panna till. Och det är 1-0 för Brommapojkarna. Brommapojkarna har ju faktiskt plusstatistik på Djurgården i allsvenska sammanhang. Inför den här matchen så har BP 3 segrar mot Djurgårdens 2. Och dessutom 2 oavgjorda matcher därutöver. Dock ska sägas att Djurgården inte förlorat någon av de senaste 4 mötena med BP, men här är man i alla fall i underläge. Dimitriadis alltså med säsongens första mål. Rosberg. Kollegan Bergström. Och Djurgården alltså i underläge på Tele 2 Arena. Vändningen mot Helsingborg i måndags var säsongens bara andra. Tidigare hade man vänt också mot Malmö. Frågan är om det blir en tredje vändning här idag. Vi tar oss en titt på BP:s ledningsmål än en gång. Det är stor trängsel framför mål. Mycket folk på liten yta. Men det var ingen som hade någon vidare koll på Dimitriadis. Frispark för Albornoz när Amartey är uppe och klättrar lite grann. Ström med frisparken, ny fast situation för BP. Inte lika bra tillslag från Karlström den här gången. Eriksson till Karlström. Broberg emellan, Tibbling. Håller undan för Karlström, men bollen är över linjen och det är dömt BP-inkast. Och det är målskytten Dimitriadis som kastar. Här gör det mot Eriksson, får tillbaka bollen. Glider förbi Broberg, hittar in till Åsbrink som faller på Tuffe Östberg. Men Dimitriadis har tillbaka bollen. Martinsson Ngoali mot Eriksson, Amartey. För Eriksson.
Och det enkla hade varit att slå den målen till hörna givetvis, men Amartey höll undan och fick bollen till inkast istället. Martinsson Ngoali klackar till Åsbrink. Åsbrink längs marken till Eriksson. Farligt läge nu igen för BP och Martinsson Ngoali är 2-0! Bollen går via Östberg in i mål. Och BP utökar ledningen och gör sitt andra mål på bara några minuter. Här bet man sig fast på Djurgårdens planhalva. Djurgårdarna fick inte bort bollen. Martinsson Ngoali har ju lite tur här. Bollen styrs i mål av en högst ofrivillig Mattias Östberg. Och målvakten Kenneth Höje helt utan chans. Och då har vi 2-0 för Bromma pojkarna. Dryga 35 minuter spelade när det målet föll. Så att det finns ju fortfarande gott om tid kvar. Men det här var en rejäl kalldusch för Djurgården. Tibbling. Ute efter en snabb replik. Spelar in mot Javo. Även Broberg fanns med. Här Daniel Amartey som tar med sig bollen och får hörna. Amartey för dagen i klädd skyddsmask. Skadade ju skelettet runt ögat där tidigare under året. Har spelat vissa matcher utan mask, men då och då så åker masken fram igen. Det kommer hörna för Djurgården. Vaskets får inte bort bollen riktigt. Men det lyckades Åsbrink desto bättre med. Han bytas hem till Höje. Och Djurgården skulle ju må bra av ett mål här innan pausvilan såklart. Det är tufft att gå ut den andra halvlek. De var i tvåmålsunderläge. Javo. Dribbling. Mot Broberg som inte kom upp riktigt. Nyman fyller på. Javo. Kolliderar lite grann med Vaskets, men det är målvakten. Samma sång i målen på andra försöket. Vaskets med utsparken som förlängs. Martinsson, Ngoali. Första målet. Årets allsvenska för hans del. Precis som före 1-17. Eller målnickaren snarare. Dimitriadis. Karlström. Segerström till Björkström. Andreas Eriksson med inlägg. Sandberg Magnusson kommer till nick på mål och räddar Höje. Och nu är missnöjet stort här på läktarplats med Djurgårdsinsatsen så här långt. Eriksson och Eriksson bak till Serge Junior, Martinsson Ngoali. Via Östberg gick alltså bollen förbi en chanslös Höje. Och samma med det här målet och for Per Mattias Högmo upp. Och brådade direkt på att spela att värma upp framförallt Josef Chipsen och Louis Solignac. Det
kan man ta de tidiga biten i matchen för Djurgårdens del. Chips och Solignac, två spelarna som kan ligga bra till för att komma in. Till Åsbrink. Åsbrink skickar in mot Eriksson. Eriksson och Vitas står och drar i varann. Och Eriksson kom inte riktigt till den bollen. Det blir farligt igen. Efter Åsbrinks inlägg. Ah, det är inte alls långt borta. Att Andreas Eriksson får träff. Och då hade vi faktiskt kunnat haft 3-0. Får tillbaka bollen av Javo, då får Djurgården också frispark därför att Dimitriadis är lite tuff i den här kampen. Med frisparken, den skarvas vidare. Går mot Fischolaho, men där fanns också Amartey. Och jag tror att de båda djurgårdarna störde varandra. Det var det bättre. Och bara en av dem hade gått på den bollen. Genom muren av BP-spelare. Tibling. Inkast för Djurgården. Nu går Andreas Eriksson fram till den assisterande domaren. De skäller rejält. Jag tyckte att det kastet var hans. Albornoz. Egerström. BP längtar nu till paussignal. Kommer göra allt för att få tiden att gå här under slutminuterna. Men vi lär väl ha lite tillägg. Vi har haft några avbrott i matchen. Bytas. Försvarsarbetar bytas. Bollen går till Tibling. Han med sig Javo här ute. I straffområdet fanns Broberg. Nådde inte så långt. Vitas igen. Han hittar Andreas Johansson. Ertom Feijolaho. Vidare till Nyman. Ändå slår Nyman av på takten. Såg att Dimitriadis var något före. Nyman mot Feijolaho. Den bollen precis. Nyman igen. Två BP-spelare mot sig. Hittar Fischolaho. Det gör han bra, dansken. Fischolaho med inlägg. Och nick till hörna. För säkerhets skull. Ifrån ytterbacken Tim Björkström. Så är det Tibling. Den som medar för Djurgården.
bakom. Det är Fischolaho som slår den. Och den skarvas in. Lyfts en andra gång från Tibbling. Här Bergström som nickar ner. Johansson mot Javo. Flaggar uppe för offside. Broberg kommer till skott. Målen går utanför. Men dessförinnan är det vinkat för offside. På Amadou Javo. Frågan är om Andreas Johansson inte hade kunnat avsluta själv där. Här ser han väljer att spela. Mot en offside-stående Javo. En tilläggsminut i första halvlek. Visar fjärde domaren Jesper Ekvall att vi ska spela. Det kommer då bara dryga halvminuten nu. Frispark Djurgården, det sista som händer här i första halvlek. Simon Tibbling. Tibbling. Upp mot Nyman. Man får till sist ordning på bollen. Den balanserade näsan på linjen där. Men på rätt sida för Djurgården. Däremot så lyckades inte dribblingsförsöket mot Dimitriadis. Och då går signalen ifrån Jonas Eriksson. Det är spridda burop. Ifrån läktarplats. Det är 2-0 för Brommapojkarna efter 45 minuter. I 0-8 derbyt mot Djurgården. Och BP gör nog sin bästa halvlek på ett bra tag. Och Djurgården, ja, de gör i alla fall sin sämsta halvlek här på Tele2 Arena. Han spelar ju sin tredje match här. För BP så är det ju Tele2-debut så att säga. Man har ju lagt både mötena med Djurgården och med AIK här på Tele2. Dels av säkerhetsskäl, men också för att man har hopp om att locka mer publiken. Grimsta IP klarar av. Vi hade med oss nu 1-0-skytten Paniotis Triadis. Stort grattis till målet. Tack, tack. Vad säger du annars om matchen idag så här långt? Nej, vi leder med 2-0 så det är skönt. Men vi börjar lite halvknackigt jobba in i matchen. Men det känns bra, vi har 2-0. På det hela taget, när gjorde ni senast en så här bra halvlek tycker du? Nej, vi har haft många bra matcher. Har haft lite otur. Inte riktigt fått första målet. Och när jag väl tar ledningen nu så känns det som att det lossnar. Ponos, om vi tar oss en titt på målet. Ser du det nu? Ja. Så såg det ut så här. Vad finns att säga? Du höll det framme. Nej, jag visste att Jake vinner den bollen. Tanken är att vi ska slå på han. Och så är det bara att vinna andra bollen. Det var väldigt mycket folk där, men det var ingen som hade riktigt koll på dig. Nej, det var inte, som tur. Var det lite underskattning, tror du? Ja, jag tror inte de såg mig riktigt. Vad tror du om fortsättningen? Nej, jag tycker det känns bra. Vi har bra anfall och håller i bollen i bra, så att det är bara håller i det här. Tack så du ha. Tackar. Panagiotis Dimitriadis, Panos kallad. Det är han som inledde målskyttet här idag och sen ökade lagkamraten Serge Junior Martinsson Engualli på till 2-0 kort därefter. Med det så tar vi pausvila här i Stockholm. Vi hälsar er välkomna tillbaka om dryga 10 minuter. Då ska ni få höjdpunkter bland annat. Då hälsar vi er välkomna tillbaka till Tele2 Arena och till Stockholms derbyt mellan Brommapojkarna och Djurgården. Det är hemmalaget BP som har dominerat så här långt. Man leder matchen med 2-0 och vi tar oss nu en titt på höjdpunkter så här långt i matchen. Djurgården inleder hyfsat, skapar en del tidigt. Här är ett inlägg från höger som Fischolaho var riktigt nära att utnyttja. Men bollen till hörna via målvakten Ivo Vaskic. Sen skulle det dock handla mest om BP. Rune Larsson nickar in framför mål. Och där fanns Panagiotis Dimitriadis. Han gjorde sitt första allsvenska mål fram till 1-0. Och sen dröjde det inte länge. Innan också 2-0 föll. Andreas Eriksson höll undan. Och Serge Junior Martinsson Engualli kunde rulla in tvåan. Och Brommapojkarna i tvåmålsledning. Och sen hade man faktiskt bud på ytterligare. Här ser vi till exempel hur nära det är att Andreas Eriksson får träff på inlägget ifrån Pontus Åsbrink. Och ser vi till siffrorna så är de till BP:s fördel. Bollinnehavet så här långt 57%. Avsluten hela 8-1 för Brommapojkarna. Avsluten på mål 5-1
för BP. Djurgården haft en hel del hörnor, men så mycket annat har man inte lyckats med i matchen. Eller vad säger du, Per-Mathias Högmo? Nej, framförallt så må vi ha mycket större bevegelse i laget. Det gäller framförallt defensivt, att vi förflyttar oss och får ett kollektivt press högre upp i banan än det vi fick. Samtidigt så må vi vända spelet med. Vi får för många bolltap i viktiga faser av spelet, och då blir vi kontra på. Ni började ju matchen ganska bra. Varför tror du att ni tappade fart? Ja, framförallt för att vi får för många unödvändiga bolltap, och då blir vi löpande efter dem istället för motsatt, att vi kör i kampen, får avslut och att vi får den riktiga rytmen. Så då må man brett upp armen, visa att man har lyst till att vinna fotbollskampen. Och du gör ett byte inför andra halvlek, ut med Andreas Johansson, in med Godsway Donjo. Varför då? Ja, det är för att Simon gjorde en väldigt god kamp centralt sist. Han har stor beväglighet och är i god form, och så får en mer genombrudssist i kamp med Godsway ute till vänster. Kan man tolka som att du inte är nöjd med Johanssons halvlek idag? För att säga det sånt, han är absolut ingen syndebok. Det är flera som kunde varit bytta i pausen idag. Okej, okay, tack. Tack. Djurgårdstränaren Per-Mathias Högmo inför den andra halvleken alltså. Andreas Johansson, absolut ingen syndabock. Det var många som kunde ha bytts ut enligt norrmannen. Nu blev det alltså Johansson, och det innebär alltså, som han sa, att Tibbling flyttas in från kanten till en central mittfältsposition. Och att Godsway Donjo, som gjorde mål i måndags mot Helsingborg, han kommer nu in och tar Tibblings tidigare position lite till vänster på Djurgårdsmittfältet. Andra halvlek igång. Djurgården har 45 minuter på sig att först och främst gå i fatt. Det är också att vända på matchen, som lagets målsättning bör vara. Och detsamma gäller BP. Man är 45 minuter från en succé här på hemmaplan. Även om arenan heter Tele2. Och det skulle i så fall ha BP:s fjärde raka utan förlust. Och tre otroligt viktiga poäng i bottenstriden. Ertan Fechelau för Djurgården. In mot Javo, som inte riktigt får träff. Ja, där var det nära direkt. Ivo Vasquez kom ut. Och hade Javo fått träff på den bollen, ja, då vet det tusan om Vasquez hade hunnit med att reagera. Amar Theisen. Det är till backen Vytas. Vidare mot inhoppande Godsway Donjo. Godsway söker sig ner mot hörnflaggan och som knuffas undan lite grann av Björkström. Sen är Godsway uppe med armen i ansiktet på Jesper Karlström, som blir liggande. Ja, det här såg lite klumpigt ut från Godsways sida. Jonas Eriksson stod väldigt väl placerad. Och säger det här till Godsway. Att hålla ner armarna. Men han klarar sig från varning i alla fall. Det har varit en trist start på hans match annars. En frispark BP är det dömt i alla fall. Och Karlström uppe på benen igen. Vytas stöter upp bollen till BP-inkast. Ström söker någon att kasta till. Det blir mot Eriksson. Martinsson Nguali. Inlägg Björkström. Farligt nu för BP. Det är sista stund som Nyman får undan bollen. Kontringsläge. Martin Broberg tittar upp och ser att han har Javo på kanten, men den passningen blev inte tillräckligt bra. Tibbling till Amatej. Bra bolltempo så här långt. Djurgården som vi måste ta tag i det här om man ska kunna gå i fatt.
Högmo med instruktioner. Har ju precis haft en pausvila på sig att berätta för spelarna vad som ska förbättras och förändras. Man var tvungen att komma med ytterligare synpunkter här som vi kunde se. Segerström. Bergström nickar rätt på Eriksson. Den bollen bör han kunna få bort bättre. Östberg. Godsway. Bytas. Gör han bra. Spelar Godsway. Rickar ryggen på Martinsson Nguali. Holmström sen. Åsbrink mot Eriksson som är onside. Bergström. Stöter till, stressar Eriksson, han kommer inlägg Björkström och då tvekar det höja lite grann. Bollen ska rätt igenom Djurgårdens straffområde. Tibbling med bollen nu. Spelar Erton Feisolaho. Godsway finns med till vänster, Broberg till höger, Javo framför honom. Inte heller den här gången lyckas man sätta Amadou Javo i något läge där Javo ska kunna göra någonting med bollen. Det har inte varit hans match än så länge. Han har varit lite avskuren på topp. Det är Maskets lite illa ute. Jag har gått fram och hotar. Dimitriadis gjorde sig lite illa efter en tidigare situation här. På linjen är Tibbling. Trycker till honom. Frispark Godsway. Reagerar Björk Näsjö rejält på BP-bänken. Han tyckte inte att det där var någonting att blåsa för. Magnusson. Bornos. Björkström. Martinsson Nguali. Dimitriadis. Lyckas BP lugna ner spelet lite grann. Jag ska gå till attack. Åsbrink. Bytas. Det är Godsway som dribblar det läget. Han lyckades med det. Det var väl kanske inte det bästa läget att göra det på. Sen en lyftning mot Feisolaho. Där tanken var god, men där passningen blev lite hård. Godsway och Javo springer sen ihop. Kamp om samma boll. Spark för Vasquez. Här sitter Bojan Djordjic på läktarplats. Pojkarna har knäproblem. BP saknar också Petrovic, Öskan, Söderström. Marko Lasic. Broberg.
Skech så Martinsson Engoali, det är bra. Han har så väldigt vågat ut, precis som ifrån Godsway. För en tid sedan i andra änden av planen. Han tappar Östberg i bollen. Ser väldigt slarvigt ut. Albor Noss. Frispark Bromma pojkarna. Det är Tibbling som orsakar den när han är på 2-0-skytten. Martinsson Engoal. Tibbling som har ett BP-förflutet i yngre år, precis som mittbacken i Djurgården, Emil Bergström. Karlström med frisparken som skarvas av Åsbrink. Och den går fram mot den fristående Une Larsson, men han var å andra sidan av vinkat för offside. Jag undrar om det var en inövad variant där. Såg nästan så ut. Den såg svår ut också. Sen blir en Karlström en låg, hård frispark som skarvas med ryggen. Som ju faktiskt höll på att bli riktigt bra. Spelade minuter av andra halvlek. Brommapojkarna står än så länge emot, så man behöver inte förta sig heller när man gör det. Björkström. Eriksson. Vitas byter till Hamartey. Här är Ertan Fischolaho som laddar och skjuter utanför. Bekymrad ut. Samtal här med sina assisterande tränare Anders Johansson. Bollen över linjen. Kans för BP. Till inkast. Något stöd av Sandberg Magnusson. Björkström. Albor Noss hade en fin passning. Sandberg Magnusson klackar till Eriksson. Och det är 3-0 för Bromma pojkarna. När också Andreas Eriksson skriver in sin målprotokollet. Och frågan är om det här inte var nådastöten mot Djurgårdens poängmöjligheter idag. Fjärde allsvenska målet för säsongen för Eriksson. Och hälften av dem har han sett på Djurgården. Han hittade rätt på stadion i våras. Och han hittar rätt även här idag på Tele2 Arena. Och återigen så ser det lite passivt ut i Djurgårdsförsvaret. Det är två lyckade klackar som förvisso lägger upp för ett fint mål för BP:s del. Men här hänger Djurgårdsspelarna inte riktigt med. Och Andreas Eriksson har ju bara att placera in bollen i princip. Och 3-0 alltså för BP. Om man tar 3 poäng här så innebär ju det att man går förbi Öster som inför matchen fanns på samma poäng. Man går upp på samma poäng som Gävle och är då också bara 1 poäng bakom Djurgården. Så att det skulle vara ett litet glädjeskutt för BP:s del att vinna den här matchen. Här kommer Eriksson på nytt. Lägger in. Sandberg Magnusson då. Mikael Nyman hem mot Höje.
väldigt slarvigt spel i Djurgården. Östberg har väl inte gjort en av sina bästa matcher kanske. Jag vinner bollen till Goldsway i alla fall. Goldsway Donio skjuter där. Han har en bit i målet. Tvingar Vasquez att sträcka ut i alla fall. Vitas. Utmanar Björkström. Trampar nästan på bollen men får den ändå med sig. Goldsway. Martinsson Nguali styr undan. Till Amartey, här Östberg. Kenneth Höje. Byter på gång i Djurgården. Luis Olignac. Den har på sig matchtröjan på Djurgårdsbänken. Fin klacke från Javo. Feisholausen till Broberg som lägger in. Där fanns Une Larsson i hörna för Djurgården ifrån höger. Instruktioner. Harit framför mål efter den hörnan. BP för undan bollen. Feisholaho. Lägger hem till Nyman. Här Tibbling. Nyman igen. Djurgårdsspelarna dröjer sig kvar. Javo bröstar ner till Feisholaho som skjuter. Men man får inte skotten på mål. Återigen så går skottet utanför. Fint gjort av Javo. Det är ett hyfsat skott ifrån Feisholaho, men han och övriga Djurgårdsspelare måste börja pricka mål. Man ska ha minsta chans att komma igen. Höjer till Nyman. Simon Tibbling. Andreas Eriksson. Det är kvar i spel. Uppoffrande av Åsbrink. Amartey. Godsway. Medan han spelar brott så kommer Solignac in. Argentinaren gör det då istället för Martin Broberg. Snart att spela färdigt. Broberg med bollen här. Fastnar på Une Larsson. För inte frispark med sig. Det hade han hopp om. Javo. Frågan mot Mitriadis. Lång lyftning från Björkström. Riktigt bra på BP den här säsongen. Någon får nog laget och föreningen svårt att hålla i till kommande säsong. Godsway. Une Larsson igen. Amartey och Eriksson krokar ihop och så delar Amartey ut en eftersläng som var onödig. Det ger Eriksson frispark och Amartey en tillsägelse. Han brände till lite grann för Djurgårds mittfältaren. Den där. Lille eftersvängen. Gillade inte Jonas Eriksson. Andra bytet till Djurgården. Solignac in. Broberg ut. Och då går... Jag var ut till höger. Som det ser ut. Och Solignac går in bredvid Feisholaho på topp. Mm.
avslutas. Berg. Vi har fått en ny man, men förgäves. Dimitriadis bryter för Brommapojkarna. Albornoz. Karlström. Eriksson. Albornoz igen. Har med sig Samuel Magnusson. Eriksson på nytt. Albornoz i offside. Skottet tar i gaven, men flaggan tidigt uppe på Mauricio Albornoz. Han blir sittande i straffområdet. Ser lite förlorat där. Vi har en publiksiffra också att ger drygt 7800. 7822 för att vara exakt här idag. Det är ju en bra bit över BP:s snitt på 1600. Det är även en bra bit över vad Grimstad har som kapacitet. Så att förlägga matchen hit får ses som en publik framgång i alla fall för BP. Och det ser ut att bli en sportslig framgång också. Och ska man alltså även spela sin hemmamatch mot AIK senare under säsongen. 7822 alltså. Sagt, det är ju av bekvämlighets- och intäktsskäl, men givetvis också säkerhetsskäl. Robert Björknesjö förbereder sitt första byte i matchen. Vi ser att nummer 6, Joakim Linner, gör sig redo för ett inhopp. Med snart halva andra halvlekspelare. Den som ska lämna, det är fyra Albornoz, han som nyss satt i straffområdet och tog sig för låret. Kan vara att man inte vill riskera någonting. Annars är ju Albornoz en av BP:s absolut viktigaste spelare. Tivling. Vaskic. Han har ganska gott om tid på sig. Han spelar upp bollen mot Eriksson som fortsätter att jobba och slita och riva. Väldigt fysisk. Han finns en spelare Andreas Eriksson. Ryggen på Martinsson Ngoali. Då kommer bytet till BP. Alltså med Mauricio Albornoz. Och in med 6. Joakim Lindner. Den i spiken, det är alltså BP:s näst högsta publiksiffra under sin allsvenska session. Jag
överhuvudtaget i föreningens historia. Högst publik drog man ju också mot Djurgården för övrigt på Råsunda i april 2007. Det gjorde ju BP Allsvens debut och vann på Råsunda med 1-0 inför över 15 000. Man skådade den gången. BP fortsätter att vara något av ett spöke för Djurgårdens del. Håller man undan här, vilket ju i nuläget allt talar för, då tar man sig sin fjärde seger mot Djurgården i Allsvenskan. Och man tittar bara notera två förluster. Dimitriadis. Ser Valbono sitta på BP-bänken, som jag nämnde, befarad en lårkänning för Valbonos del. Han är lindad och har vad som ser ut att vara en ispåse över låret. Också där han tog sig tidigare när han gjorde sig lite illa, så att det var nog smart av Björklingsjö att ta honom här. Solignac, 3-3 läge för Djurgården. Solignac väljer att försöka själv. Björkström hinner hem. Hela Segerström. Segerström igen. Den passningen var lite för brant från Linner. Godsway tillbaka mot Fischelaho var tanken. Undan av BP-försvaret. Bytas. Kastat till Fischelaho efter en längre tids fundering. Fischelaho klackar snyggt till Bytas och här finns Jabo. Djurgårdens kanske bästa anfallsförsök i matchen. Klacken från Fischelaho, inlägget. Alltså nicken av mötande Amadou Jabo. Vita som knorrar in bollen. Jabo lite sen in på den bollen, han är inte riktigt fram. För att styra den mot mål hade ju dessutom Dimitriadis emot sig. Ström. Hans passning letar sig fram mot Vytas, men bollen över linjen. Tibbling kastar snabbt till Amartey. Goldsway till Jabo. Han tar emot. Amadou Jabo, rättvänd, faller! Och nu har Djurgården ett riktigt bra frisparksläge. När Amadou Jabo gör som kull. Och som ser ut att vara bara ett par meter utanför straffområdet. Bollen läggs faktiskt lite längre bak. Fischelaho som lade bollen till rätta. Han har faktiskt en liten fördel av att inte komma för nära straffområdets linjen. Fischelaho, ende spekulant på den här frisparken. 74 matchminuten, fortfarande inga mål för Djurgården i matchen. Jag tänker Fischelaho försöka bryta den måltorkan. Här kommer Ertan Fischelaho. Här kommer en räddning ifrån Ivo Vasquez. Bollen var väldigt väl placerad, men den var lite för lös. Vasquez såg ut att ha full koll på det där.
crossway. Klackar rätt i gapet på Björkström som spelar vidare till Åsbrink. Alinner. Ström hem till Höje. Vytas ytterbacken. Han var nyss ute hos tränare Högmo. Han såg ut och få instruktioner om att han och laget måste framåt. Måste lyfta mer. Den sen är ju fortsatt att BP går mot en bekväm seger. Pojkarna har haft det väldigt, väldigt svårt utanför Grimsta. Man har inte vunnit på bortaplan på hela säsongen. Man har faktiskt inte vunnit borta sedan i april 2010. Då var man nere i Trelleborg. Sedan dess har man ju tillbringat en viss tid i Superettan också givetvis. Men bortasviten utan seger är 20 matcher lång. Den bryts ju dock inte här idag i och med att Djurgården är borta lång. Magnusson. Sen till Karlström som fanns med. Som Ngoali i kampen med Amartey. Han sätts Eriksson i bra position. Han spelar in och det kommer nick utanför. Det är nära 4-0. Nyman tyckte att han blev lite oschysst tagen här. Kanske hade Höje tagit den. Den gått på mål. Han är ju där, men är nära i alla fall. Från Sandberg Magnusson. Och sista byte på gång ifrån Djurgården. Amadou Jabo kommer att lämna. Och lite överraskande så är det Josef Chipsa som ska komma in. Chipsa, defensiv mittfältare. Inne för att vinna mittfältet då. Övriga spelare ska kunna sätta större offensivt tryck. Ström. Rosberg. Nyman åker lite slalom mellan BP-spelarna. Gör det riktigt, riktigt bra. Anfallet slutar som det har gjort genom hela matchen. Med att BP tar tillbaka bollen. Djurgårdspubliken har ställt sig upp här på Tele 2, men ändå ger Djurgården sitt stöd här i reduceringsjakten. Det kommer ett skott försök för BP, målen en bra bit över, och då kommer tredje och sista Djurgårdsbytet, och det är faktiskt Goldsmith Donio som kom in till den andra halvleken som tas av. Inte spela ens en halvlek. Och han som kom in efter första halvlek som ersätter Andreas Johansson, och efter 78 minuter tas han sen av. Lite mer än en halvtimme bara på planen för honom. Och innan som Josef Chipsa, det var sagt att Javo skulle tas av, men inte så ändrade man sig på Djurgårdsbänken, eller så det blir missförstånd där nere på gräset. Jag var kvar i alla fall. Godsway. Utbytt.
Nu går de alla sina tre byten gjorda. BP än så länge bara med ett. Här kommer frispark från Feijolao. Dimitriadis nickar upp i luften. Javo får med sig bollen. Han hinner den också, men vinkeln snudd på omöjlig. Det var en ringspark för Vaskic. Mot Segerström. Martinsson, Engoali, Solignac. Han låg där och lurade. BP förbereder byte. Offensiven Niklas Bärkroth ska komma in. Offensiva trycket. Snarare en täta bakåt till BP. Eriksson. Linner. Spelar bollen förbi Amartey. Hittar fram till Karlström som prövar skott. Bollen går till Tibbling. Tibbling spelar Solignac. Tibbling får tillbaka. Servitas ute till vänster. Finns det Tauen. Han står bollen rätt på Björkström. Solignac till Vytas. Vytas med inlägg. Men Larsson styr undan. Amartey. En liten knuff av Karlström. Djurgården tar tillbaka bollen. Nyman. Och Harna Djurgården. Men nu är det riktigt knappt om tid. Det är mindre än 10 minuter kvar på matchklockan. Det är fortfarande inga mål i matchen. Feijolao med hörnan. Den blir utåt skruvad. Går mot Bergström. Här fanns också Amartey. Ja, det såg faktiskt ut som att Bergströms nickläge var bättre. Amartey dök upp framför honom. Här kommer bytet i BP. In med Niklas Bärkroth, nummer 14, och ut med Andreas Eriksson. 3-0-7 idag. De har alltså mål i bägge mötena med Djurgården den här säsongen. Eriksson med ett AIK-förflutet bland annat. Högmo och övriga Djurgården på väg mot tredje förlusten på 4 omgångar. Förlust mot Mjällby, förlust mot Norrköping, seger mot Helsingborg. Men nu också på väg mot förlust mot Brommapojkarna. Hans till revansch blir det på den här arenan nästa söndag. Då kommer Häcken på besök. Bärkroth nu. Spel mot Karlström. Bollen fortsätter till Pontus Åsbrink. Här Joakim Linner med skott. Och Höje fastnade lite grann. På vänsterfoten där. Ett tusan har man hunnit ner. Den bollen går på mål. Thank you.
fler och fler åskådare. Vänder mot utgångarna. Björkström. Bergkrot. Karlström mot Bergkrot som inte hann på den bollen. Djurgården-Häcken nästa söndag, nästa match för BP. Spelas nästa lördag, det vill säga dagen innan. Då beger man sig till Norrköping för att där möta IFK. Och där har man då chansen att bryta den här långa sviten av bortamatcher utan seger. Björkström till Bergkrot. Då blir tacklat av Vitas. Bergkrot. Ut kommer Höje. Boxar undan bollen. Dimitriadis nedsparkar lite grann. Bollen till Fischolaho. Armando Javo. Nyman. Det ligger en ganska tuff satsning från Dimitriadis. Hibbling, Ösberg. Fint upp av Nyman. Ah, han får få dribbla sig fram. En andra gång också. Men Segerström får till sist undan bollen för Bromma pojkarna. Lagkaptenen väldigt bra här idag. Precis som de flesta. Redan i BP. Det har varit en gedigen laginsats. Ny hörna Djurgården. Det är egentligen det enda man har lyckats med idag. Att skapa många hörnor. Man har inte utnyttjat det. Kommer Fischolaho. Söker Bergström. Signal därför att hörnan var över linjen. Bra knorr på hörnan ifrån Fischolaho. Men den korsade alltså kortlinjen innan den damp ner där hos Bergström. Det var väl typiskt, tänkte Högmo. Hemot Vaskic. Är på väg mot sin andra nolla för BP:s del. Och den andra nollan idag. Han spelade ju 0-0 senast. Borde mot Öster den 3 augusti. Laddar och skjuter.
Sugen på ett andra mål i matchen kanske. Skottet dock alldeles för högt. Halv minuten kvar av ordinarie matchtid. Vi ska sen också ha två tillagda minuter. Den här matchen är färdigspelad. Oskar Tjolleri har gjort en stabil insats idag, men bäst i BP tycker jag nästan att mittbacken Pontus Segerström har varit. Han har egenskap av mittback och lagkapten. Verkligen lätt att hålla ihop Brommapojkarnas försvar. Att hitta någon som var bäst i Djurgården är svårt. Så här utnämner de faktiskt Djurgårdssupporterna. Det är faktiskt bästa idag. På planen var det inte så mycket bra. Man hade att visa upp. Från Arton Fischolaho. Det kan inte bli någon mål idag heller för Artons del. Medan det Gustav Sandberg Magnusson så fick jag en varning. Det var hans tredje för i år. Det var en hel del dueller mellan honom och Östberg. Det var det varning och därmed även avstängning. Inget möte med Norrköping således nästa helg. Sekunder av matchen. Fredrik Jonsson står ombytt för BP, men det är väl mycket tveksamt om han hinner komma in. Vi ska ju bara ha två tillagda minuter. Och de har vi snart klarat av också. Sista chansen förmodligen för BP. Skottet går över. Och då kommer slutsignal ifrån Jonas Eriksson. Urop ifrån merparten av publiken. De är Djurgårdssympatier som får se Brommapojkarna vinna klart och vinna övertygande och vinna rättvist. Segerström och kompani gör matchen samtliga tre mål här idag. I tur och ordning sitter det Dimitriadis, Martinsson Ngouali och Andreas Eriksson rätt bakom Kenneth Höje i Djurgårdsmålet. Det är en ny förlust på den här arenan för Djurgården. Då har man förlorat två av de tre matcher man har spelat här. Och inte heller Hammarby har lyckats särskilt väl sportsligt på den här arenan i Superettan. Hibbling, en av dem som ser allra mest besviken ut. Förlorar alltså mot sin förra klubb och mot några av sina tidigare lagkamrater. Albonos upp och går igen efter tidigare lårkänningen. Och tillsammans så tackar man BP-supportarna där på kortsidan. Och det här var en otroligt skön och viktig seger för BP:s del. Som jag nämnde så går man ju ifrån Öster. Skapar sig tre poängs mellanrum nu till dem. Dessutom går man upp på samma poäng som Gävle. Dock med sämre målskillnad. Och man är nu bara en poäng bakom Djurgården. Man är två bakom Häcken. Och det här stärker ju definitivt BP:s allsvenska aktier. Glädje också ifrån tränaren Björknesjö som vi kan se. Imorgon söndag spelas övriga fem matcher.
här i Allsvenskans omgång 19. Imorgon stänger dessutom det svenska transferfönstret för den här gången. Det kan också vara en extra anledning till att hålla ögonen öppna. Det har varit en del övergångar under sommaren. Imorgon kan det bli ytterligare några. Här ser vi Östberg vars blick är minst sagt mörk. Ingen rolig match för hans del. Fick en smäll över näsan, blödde rejält. Tvingades till tillsyn och gjorde väl ingen bra sportslig insats heller. Men Pontus Segerström, jag utnämnde dig till bäst i BP. Håller du med? Ja, det känns väldigt bra. Jag tror inte jag satte en fot fel idag. Det är inte så vanligt, men det kändes jättebra. Vad tycker du om Djurgårdens offensiva spel här idag? Hur svårt var det att försvara sig? Nej, jag tyckte att vi visste att de spelade jättebra mot Helsingborg senast. Och jag trodde de skulle komma ut ännu bättre än vad de levererade idag. De har skapat inte mycket, tycker jag. Gör ni er bästa match för året? Ja, det gör vi. Vi vinner med 3-0. Vi har varit inne i en bra period nu. Kryssat senast då, i och för sig, men slagit Göteborg hemma. Så att vi brukar vara på konstgräs. Här gick det ju väldigt snabbt. Snabbare än på Grimsta till och med. Och då är vi skickliga, vilket jag tycker vi visar idag. Ja, ni har ju 4 raka nu utan förlust. 2 segrar, 2 avgjorda. Vad betyder det här för hösten? Det betyder supermycket. Vi håller nollan på andra raka matchen. Och vinner med 3-0 mot ett jättebra Djurgården då, som slog Helsingborg här hemma för bara en vecka sedan eller några dagar sedan. Så det betyder jättemycket för vårt självförtroende. Det gör. Vad säger du om de här yngre spelarna som BP verkar få fram hela tiden? Jesper Karlström gör sin 3:e allsvenska match idag. Är riktigt bra? Ja, Gabby gick sönder igår då, tyvärr i foten. Petrovic och Jeppe kliver in och gör det superbra. Vi kommer upp nya varje vecka känns det som. Så att man kan knappt namnen på dem, men de är superduktiga. Jag tror vi startar med 9 av 11 som har uppfostrat i BP. Det är jättekul att vi levererar också. Tack Pontus, lycka till framöver. Tack så mycket. BP-kaptenen är väldigt nöjd såklart. Och här ser vi tabellen. Brommapojkarna på 18 poäng. Lika många som Gävle. De skapar sig lite andrum neråt. En poäng bara före Halmstad förvisso på kvalplats. Men 3 som sagt ner till Öster under strecket. Amadou Javo har vi med oss nu, Djurgårdsanfallaren. Det här var ingen rolig match för er del. Nej, det var det verkligen inte. Jag tror nog det är den sämsta matchen vi har gjort i år. Trots vår tunga start vi hade i början så... Rent spelmässigt och så är det nog den absolut sämsta, både defensivt och offensivt. Jag tycker att ni var ganska så bra de första 5 minuterna i första och de första 5 i andra. Men i övrigt så såg det väldigt trött ut. Varför är det så? Ja, men det är tillbaka som första halvlek mot Helsingborg. Vi pressar var för sig och planen är så pass stor och BP kör possession fotboll. Så vi springer oss trötta helt onödigt. Vi är inte nära dem. De spelar ur sig vår press. Så de är fräscha och pigga medan vi springer helt onödigt. Det känns som att vi inte ens är samspelta matchen idag. Det är helt sjukt. Vad sa Högmo och halvtid till er? Nej, vi fick en utskällning och det förtjänade vi. Det var absolut inte bra, men tyvärr så blir det inte mycket bättre i andra halvlek. Så jag vet inte riktigt. Tyvärr så funkar inte det han sa, men ja. Vad kommer ni spelare säga internt nu efter den här plattmatchen? Nej, men det är för dåligt. Det är för lite snack. Jag hör knappt någon som pratar. Jag pratar inte, ingen annan pratar. Vi pratar inte vad som finns bakom ryggen. Vi hjälper inte varandra. Det är som alla kör för sig själva. Och det är det vi måste ta tag i. Det. Att vi måste prata mer. Alla inte 3-4 spelare. Och vi måste jobba ihop. Nästa helg väntar Häcken här på Tele2 Arena. Ni har ganska mycket att förbättra tills dess. Ja, verkligen. Det är kommunikation och pressspelet och... Ja, vi måste ju våga. Det är 11 fega spelare ute på plan idag. Ingen vill ha bollen och när man har bollen så har man ingen koll vad man har runt omkring sig och man får inte hjälp av någon annan och man kollar inte ens själv vad man har, så absolut. Tack Amadou, lycka till framöver. Tack. Det var en dämpad Djurgårdsspelare som vi kunde höra. Vi ser höjdpunkter nu ifrån matchen. 1-0 BP. Inprickat av backen Panayotis Dimitriadis efter en hörna. Sen kom 2-0 också. Serge Junior, Martinsson Ngoali. 2-0 stod sig till den andra halvleken. Då kom 3-0. Målskytt, Andreas Eriksson. Och det målet innebar rullgardin ner för Djurgården. Där försvann på allvar poängförhoppningarna. Man hade en del målchanser. Ertan Fesolaho,
en av dem som var framme och hotade. Här fint framspelad av Amadou Yavo. Men skärpan och kvaliteten saknades. Ayrton med frispark. Väl placerad. Men lite för lös för att lura Ivo Vasquez som fick hålla sin andra nolla i rad för BP. Och ser vi till siffror från matchen så vinner BP bollinnehavet 55% sett över de 90 minuterna. Det är att Djurgården kom upp i antal avslut. Man hade ju bara ett enda i den första halvleken, hela nio andra, men det var få som var riktigt farliga. 6-5 avslut på mål. Hörnstatistiken vinner Djurgården överlägset 9-2. Men hade man inte så mycket för, och så var det en ganska snäll match. Det var en del frisparkar, men bara två utdelade varningar till Karlström och till Sandberg Magnusson. Vi ser övriga resultat idag. Elfsborg vann hemma mot Kalmar 1-0 och Halmstad tog en viktig seger i botten, seger 1-0 borta mot Åtvidaberg. Imorgon ytterligare fem matcher. Klockan 3 börjar Gävle-Mjällby, Helsingborg-Norrköping samt Syrianska IFK Göteborg. Och så 17.30, huvudmatchen, den stora matchen den här omgången. 17.30, Malmö-AIK. Parallellt spelas också Häcken-Öster. Och nästa omgång kan vi redan nu blicka fram emot. Det är Öster och Syrianska som inleder den. Sen som ni tidigare hört, IFK Norrköping mot Bromma pojkarna på lördagen. Och på söndagen Djurgården mot Häcken. Detta alltså nästa helg. Och vi tar tabellen en gång till i toppen. Helsingborg, Malmö och AIK framförallt. Djurgården kvar på sin elfte plats. Och Bromma pojkarna de klättrar upp på fast mark. Men även Halmstad vann ju alltså idag. Och det är fortsatt jämnt där nere, möjligtvis för undantag för Syrianska som känns fortsatt avsågade. Och med det så är vi färdiga här idag från ett numera folktomt Tele2 Arena. Mats Larsson och övrigt Simor-team önskar en fortsatt trevlig helg.